Sabi, hindi mo sa Markov niya. Ay, ay. Yo, mga kasi. Yo, mga
den firmen han blev påstist i. Jag tänkte att jag gick med på att jag har det. Ja, 82 000 ringare. Jag har ju ersättning för hela grejen, jag bara... Ja, men har du 100 000? Nej. Jag tänkte Men jämför ju med genom... Procentuellt skillnad så är det jämför ju med genom världsrätt så har ju samma lön som han, så är ju nog ägnare till skillnad i alla fall. Ja, men det var ett tufft arbete när jag rullade. Rullade ju bindar runt. Samhället går ju en cirkel. Ja. Det finns staten, har vi känd i botten. Och så kommer det kanske arbetaren. Och arbetaren ska ha sin lön. Ja. Så finns företagaren. Och så finns butiker och allt det går. Det ska ha med cirkeln och ring. Men det är inte staten här. Vi har sålt allting. Vi har sålt... Nu vill vi prata bara om korona. Så jätter vi upp allting som arbetaren inte känner. Ja, nu ska jag allihopa båda veta nu, jag måste kolla. Det fanns ju ett... Cirkeln trycks åt förr, hon var runt. Så... Det fanns ju ett exempel. I Stockholms stad så hade jag ju ett 6-3-måla av 98. Allihop ska jag båda veta hur det gick. Det är ju precis som ett kär. Ja. Så, nu är jag ju, jag håller fullständigt med det. Så, men det är ju konstigt när de håller upp med en. Ja, då får du ju... kostar 15 000 jag fått på skitlaget. Ja. Varför? Våra skitsystem så var mer sprängd i berget. Läkare sparkade någonstans, det är långt ifrån havet. Men ändå har man inte betalat 15 000 euro någonting. Och så färdiggröna så 100 och så jag har råd med en ny bil. Ja, det kan jag hålla med det. Jag frågade något till Jenny Stamjärv Johansson, sa att som minister då jag brukade. Vi har en ström av utav en arbetet, men jag vet inte ska ta. Nej, det är helt du behöva dra i väg så då pengar om det. Utan det här är ju områden till grejer också. Kortnesområden som vi var här, det här gäller de så. Men det ska man ta stanna till er ungefär. Och så må utav marken och vad det är som säger. Men det var ju en. Det var det som rastade man utav en tolst i sig. Med andra ord så väg 17 stycken som röstar för detta. Det är 35 mina personer. Nej, det är inte intressant. Men måste jag be om 1000 ursäkter att göra en del här? Nej, det var bra. Men det var roligt att träffa det här. Jo, samma har du. Hur var det? Det var bra, kan du ge full fart? Ja, näck jag. Ja. Ja, jag har nog som arbetskraftsbrist nu. Ja. Men tappade ni ut och satsade så jävla mycket som jag sa. Du har byggt ut så mycket hela tiden. Ja, vi har ju här lite behandlat med att utveckla så. Hoppas att ekonomin klarar sin smällning. Ja. Nu har du varit nog här. Ja. Ja, i Sverige är ju rätt lugnande så vi får se hur det är. Ja, så är det inte så besikt. Jag ska nu nog dra ner mig lite för oss. Jaha. Men vi får se hur det är. Utveckla oss nu. Är vi sämsta månaden bra att gå lite för oss. Så man kan som inte säga så mycket från oktober månader. Så vi får se hur det är roligt då. En månad och två till förhållande. Nu när jag hoppas att det är sen bara
man brukar om åren att det är en liten nedgång i oktober. Men det finns ju inte lite. Tyskland är inte lugna något. Det är så att de spekulerar på kartor. Får vi se på USA och ställa med sig med rostbyt på kartor. Det visste ju röst om Brexit om morgonen på sig ju det gör. Ja, det är intressant. Men på tal om fackföreningar och det så det så jag måste bli anslutning och mitt. Men det är inte så underlätt. Det finns ju en sak i helga. Då har han det. Anslutningsprocenten är ju 50%, så det är nog arbetsgivare. Då tjur det ju för oss. Det gäller att jag håller på det här med tid. Och så tar vi nog i blöd. Det får nog igen om. Tässä förhandlingar till sitta när sen och vi ni det och det kan inte släppa inte med tanke extra pengar vi har för kan det inte. Jo. Hallå. Jag vill också ha så då. Jag hör till arbetet med så är okej. Nej, jag vill inte göra. Nej, nej, kom bara. Nej. Stör jag om vi kommer hit och så. Ja, det är okej. Den frågan kommer inte fram. Vad två? Den frågan.